du skulle inte kunna tänka dig att suga om? Nej, jag tror inte det. Skulle du kunna runka av mig då? Jag vet inte hur jag gör då. Alltså, du... Du håller i den. Och... tänk att du håller i en ketchupflaska. Och så vill du få ut ketchupen. En ketchupflaska. Okay.